välkomna till Sledtracks TV. Idag ska vi ta och testa ett av branschens bästa skotersläp, nämligen Northgrade 4P-vagnen. Modellen vi testar idag är en 380 TXI, en inline-modell. Och specifikationerna på just den här modellen finns listade här. Fördelarna med Northgrade 4P är många. Vagnen känns rejält byggd. Han går väldigt stabilt bakom bilen. Och du har väldigt många tillvalsmöjligheter på vagnen. Två av tillvalen vi på Sledtracks starkt rekommenderar är stenskottsskyddet på kåpan och även stenskottsskyddet på lämmen. Detta håller vagnen i riktigt gott skick och ökar andrahandsvärdet. Några andra tillval som också är riktigt bra är de utvändiga lastreglerna runt om släpvagnen. De fina aluminiumfälgarna på 15 tum och även den utvändiga LED-belysningen som gör att du är synlig i trafiken. Invändigt känns vagnen rejält byggd med starkare plyfa, lastögler runt om och LED-belysning i taket. Just den här specifika modellen är utrustad med ski glides. Självklart är vagnen utrustad med tipp. Du lossar bara spännena på bägge sidorna. Och börjar veva. Sammanfattningsvis har Northgrade fått till en grym vagn med riktigt snygg design och smarta funktioner som vi på Sledtracks starkt rekommenderar. We'll be right back.